av nyckelfaktorerna när du metar med flöte är stoppknuten. Någonting jag har märkt däremot är att det är väldigt få personer som faktiskt kan knyta den själva. Folk använder då istället sådana här färdiga alternativ som finns i fiskarkoppen. Sådana här gummistopps. Eller sådana här färdiga stoppknutar. Knutar som du bara trär på linan och sen när du bara börjar fiska. En stoppknut är väldigt enkel att knyta själv och det kostar absolut ingenting. Det gör du enkelt med sån här flugbackinglina, gärna i neonfärg för att den syns bra. Så jag tänkte att jag skulle visa er hur ni snabbt och enkelt knyter era egna knutar utan att de kostar någonting. För att det ska bli enkelt för er att se så jag valt att göra stockknuten på en vit, lite tjockare flugbacking. Så när man börjar med det är att klippa till en ungefär 20 cm lång stump av den linan du ska göra stockknuten av. Slå enkelt en loop på linan. Så du håller den bredvid. Greppa linan mellan pekfingret och tummen. Och för ändarna genom öglan 1, 2, 3, 4. Jag brukar bara köra 4 varv. Vill du ha en större stockknut så är det bara att trä flera gånger. Sen drar man åt. Och där har vi en löpande stoppknut. Klipp sedan av den överblivna stumparna. Men lämna 3 cm ungefär. Då löper stoppknuten mycket lättare genom dina spöringar. Färdigt!